Hej och hjärtligt välkomna till den här videon som är del 2 vad det gäller problemlösning angående området energi i fysik 1-kursen på gymnasienivå. Har ni missat mina tidigare filmer? Kanske framförallt då del 1 vad det gäller energi och problemlösning, så se gärna den först. Men har ni bara snubblat in på den här kanalen nu så har jag ju både problemlösning inom rörelse och krafter som man kanske bör se före då, eftersom jag ibland utnyttjar det i de videorna som kommer efteråt. Det är ju lite en progression och en viss ordning man brukar ta fysiken i så att allting flyter på smidigt. Ja, som sagt, energi. Det handlar mycket om energiomvandlingar och hur man ställer upp vilka omvandlingar som sker och även om en energiomvandling har skett så att lika stort arbete uträttats. Det är väl det vi kommer utnyttja i dagens problemlösningssesh. Har ni funderingar på och prenumerera på den här kanalen så gör gärna det. Det stöttar mig jättemycket. Och tumma gärna videon om ni tycker att det är bra grejer som jag gör. Det uppskattas och det hjälper mig att göra fler sånt här material. Okej, jag tror det är dags att köra igång här. Vi tar tian här nu då. Rita ett diagram med en linje som går från origo till punkten minus 1,200. På y-axeln har du kraft i newton och på x-axeln sträcka i meter. Grafen symboliserar den kraft som tillämpas då du spänner en pilbåge. Hur stort arbete har uträttats för att spänna bågen? Hur stor utgångshastighet får pilen om den väger 90 gram? Okej, vi börjar rita den här grafen då som beskrivs här. Så här ska vi ha kraft i newton. Och här har vi då en sträcka i meter. Meter var inget snyggt M. Så. Och sen så ska vi ha då punkt minus 1,2 och 100. Och så drar vi en linje här. Så den här grafen nu då beskriver att helt enkelt, vi drar, att sträckan är negativ innebär att vi drar det här repet i pilbågen tillbaka ifrån, vad ska man säga, origo och till vänster. Inget konstigt än så. Och då så krävs det en kraft att spänna den här bågen och nu så är det här sambandet linjärt. Men man ser att ju längre vi spänner bågen desto mer måste vi till desto större kraft måste vi tillämpa och det kanske låter rimligt att det är lättare att spänna en båge i början och sen när den blir mer och mer spänd så är det jobbigare och jobbigare att spänna den då i slutet. Okej, så vi ska säga då hur stort arbete har uträttats. Jag ser att jag har inte riktigt svarat på den frågan, men jag kan visa hur man räknar ut det eftersom jag löst de här. Jo, det hade jag visst gjort det. Okej, hur ska vi veta hur stort arbete vi har uträttat? Vi kan tänka så här att arbete som vi tecknar stort W i fysik, det står ju för work, är lika med kraft gånger sträcka där de här två ska vara parallella med varandra. Man brukar teckna det så här med två streck som är parallella. Och nu då så kraften är ju bakåt och sträckan som vi spänner bågen kan man också tänka sig är parallell med kraften i samma riktning bakåt då. Men nu ska vi lista ut det här för att jag menar kraften ändras ju hela tiden. Sen den går ju från 0 till 100 när vi spänner den här bågen bakåt då. Då är det så att om ni har följt med mina filmer och tittat framförallt i rörelsekapitlet så ser ni att både lutning och area kan vara intressant i fysik. Alltså area under kurvor. Och om vi tittar på hur man gör den analysen. Ja, om vi tittar på area här. För saken är den att det är så många elever gör fel i den här uppgiften. Det är att de tar kraft gånger sträcka så tar de 100 som kraft och minus 1,2 eller 1,2 som sträcka.
Men det innebär ju att man har tillämpat 100 Newton hela vägen. Och det har vi inte, utan det har ändrats. Så frågan är hur ska vi få ut den här arbetet när vi har en kraft som förändras? Jo, då är det så att arean här under kommer motsvara det här arbetet. Hur ska vi veta det? Jo, vi gör en enhetsanalys. Om man multiplicerar enheten för y med enheten för x så får vi ut vad arean motsvarar. Och så är det alltid när ni analyserar grafer och area att multiplicera de här två enheterna med varandra. Vad blir det? Newtonmeter. Okej, newtonmeter, vad är det? Ja, men det är ju enheten på arbete. För vi multiplicerar newton med meter. Så att arean här under kommer motsvara det arbetet som krävs för att spänna bågen. Och det arbetet blir sedan lagrat som en potentiell energi i bågen. Så vi kan säga här energigången då, så det är en person som uträttat arbete W. Den energin då som har kommit från musklerna, det arbetet, det kommer sedan lagras i pilbågen som en potentiell energi. Sen så släpper vi repet. Pilen åker iväg. Bågen har inte längre någon potentiell energi i sig för den är ju slapp nu. Däremot så har pilen fått en rörelse och den väger ju någonting så den måste ju ha en rörelseenergi. Så all den här, vi får ju uppskatta att all energi går över till en annan energiform. Givetvis så är det friktion och så vidare med. Men vi får ju göra lite grova uppskattningar. Så all den potentiella energin i bågen har sedan då konverterats till rörelseenergi hos pilen. Så det här är ju EP-båge. Och det här är ju ekopil. Så där har ni liksom energi, överföringen kan man säga i den här uppgiften. Okej, så det här arbetet nu då. Arbetet, det får vi räkna ut då med hjälp av den här arean. Och då behöver vi ju inte använda negativt här. För när vi ska svara är då joule eller newtonmeter det här arbetet. Så negativt finns ju liksom ingen vits med det. Utan vi tar bara 1,2 gånger 100. Det är ju basen gånger höjden genom 2. Och då ser ni själva att vi får 120 upp genom 2. Det är 60. Vi kan svara i newtonmeter. Man kan också svara i joule. Det är samma sak. Så, där har vi det. Jag kan skriva in en parentes bara så ni vet att det är samma sak som 60 joule. Sen vet vi att det här arbetet då, det har övergått till rörelseenergi för den här pilen. Så det har blivit EK av det. Och det räknar vi ut som en halv mv kvadrat där vi söker det här v:et. Så om vi löser ut v här. Så får vi V är lika med, först så gångar vi med 2. Så vi får 2 gånger W, eller hur? Och sen så måste vi dela med M. Så har jag fått bort M och sen så måste jag få bort upphöjt med 2. Då tar vi roten i båda led. Som sagt, om ni bara fyller i värden här på W, vilket var 60. M som är 90 gram, det måste ni göra om till. Vad blir det? 0,09 kilo, va? Så har ni allt ni behöver då för att lösa den här. Så in med arbetet, in med massan, ut kommer hastigheten på den här pilen och det har jag fått i 37 meter per sekund. Det var uppgift 1. En 10 kilos låda släpas 17 meter på en ramp tills den ökat sin höjd 12 meter över marken. Vilken är den minsta kraft man behöver släpa med för att få upp lådan? Här då så antar vi eller ja, vi behöver inte försumma friktion. Vi kan anta att den minsta kraft vi behöver släpa den med, då måste vi ju försumma friktion så att vi kan skriva det här, inte inom parentes i uppgiften, så vi ska ha den minsta kraften. Så gör vi så att vi försummar friktion. Försumma friktion. Och så ritar vi det här. Vad är det som kommer hända? Vi ska släpa den 17 meter. Så vi har en sträcka här, va? Vi har en låda med
massa 10 kilo. Och den ska då komma upp hit. Och då har den ökat sin höjd med 12 meter. Och vi frågar oss, vad är den minsta kraft vi behöver släpa upp den här lådan med? Och som sagt, det här går givetvis att räkna med ett kraftresonemang och komposantuppdela hela tyngdkraften och se hur stor x-komposanten är längs med det lutande planet ner. Och då måste vi tillämpa en lika stor kraft upp. Men det är ju rätt så bökigt och anses som en ganska så komplicerad kraftuppgift. Men ska vi lösa detta med energi så ska ni få se hur mycket enklare det blir. Så vi har ju ökat det här föremålets lägesenergi givetvis. Så om vi sätter nollnivån här nere så kan ni se att vi har ökat föremålets lägesenergi. Och om en energiomvandling har skett, och det har det här, vi har ökat det här föremålets lägesenergi. Då har en energiomvandling skett och den har ju skett ifrån våra muskler har släpat upp den här. Så det är typ kemisk energi i musklerna som har blivit lägesenergi för lådan. Om det är så har en lika stort arbete uträttats. Så den är superviktig i fysik att inse den detaljen. Om en energiomvandling har skett har ett lika stort arbete uträttats. Okej. Så vi kan ju säga att den här EP:n då som föremålet har fått, det motsvarar det här arbetet som är uträttat. Så vi kan säga att EP, eller snarare om vi tänker omvänt, ett arbete har utförts så att föremålets lägesenergi har ökat. Och för att veta den minsta kraften så är det ju så att de här två är lika stora. Skulle man utföra en ännu större kraft så skulle lådan accelerera upp nu då och ha en hastighet här i slutet. Men vi ska ju räkna ut den minsta så det här arbetet måste vara lika stort som lägesenergin precis. Hur räknar vi ut arbete? Ja, men det är ju kraft gånger sträcka där de ska vara parallella, det vet ni. De ska vara parallella. Och EP är bara MGH. Och vi söker ju kraften som det här krävs och det blir bara MGH genom S. Massan är ju 10, G är G, 9,82. Höjden var 12 och sträckan vi släpar var 17. Vi ser vad det blir. N. Så där har vi den. 12. Apophis är en potentiellt farlig asteroid. Detta är riktig information. Googla gärna på det, det är intressant. Men ni behöver inte vara rädda. Det, som det ser ut nu så kommer ingenting hända. Det är ingen Armageddon än. Om ni har sett den filmen, ni kanske är för unga. Kommer passera jorden med en tiondels avstånd från månen fredagen den 13 april 2029. Så det är inte så många år kvar. Slår det ner så ödelägger den ett område stort som Europa. Okej, okay, inte så bra. Asteroiden kommer att kunna ses med blotta ögat. Hur häftigt är inte det? Hur många Nagasaki-bomber motsvarar en kollision med Apophis om den väger 2,7 gånger 10 på med 10 kilo? Det här vet man ungefär då vad den har för massa. Och en hastighet på 30 728 km per sekund. Och en Nagasaki-bomb motsvarar 92 terajoule. Tera är ju ett prefix som står för, kan vi skriva ut, 10 upphöjt med gånger, så det står där, gånger 10 upphöjt med 12, en 10 potens. En Nagasaki-bomb är ju en atombomb. Amerikanerna under andra världskriget släppte ju ett par atombomber över Japan, då en över Nagasaki, och då har jag kollat upp att den frigivna energin då som en sån motsvarade var 92 terajoule. Okej. Okay. Då får vi fundera på vad är det för typ av energi som den här. Här kommer den. Den här asteroiden har. Ja, men det är ju givetvis en rörelseenergi då.
Så vad vet vi? Vi vet ju massan och vi vet ju hastigheten, så det är ju bara att stoppa in. Och sen så delar vi ju på vad en Nagasaki-bomb motsvarar. Så en bomber räknas ut som total då rörelseenergi. Så det blir en halv massan 2,7 gånger 10 upphöjt med 10 gånger hastigheten. Hastigheten måste göras om till S-enhet. Så 30 000, är det 30 komma? Nej. Jo, det är 30 komma. Det har jag räknat med i alla fall. 30 komma. Så det är ingen sån avskiljare för tusental. 30,728. Och så är det ju kilometer per sekund. Då måste jag omvandla de kilometerna till meter. Det är bara gånger 1000. Så vi slänger på en 10 potens. 10 upphöjt med 3 är ju samma sak som 1000. Och vad ska vi göra med hastigheten? Det får vi inte glömma. Upphöjt med 2. Så det kommer att göra att den här stenen har en ofantligt stor energi genom. Och så har vi våra då, vad en sån bomb motsvarar, och det är 92. Och så kommer terra, vi måste ju ha det i S-enhet, så vi ska bara ha det i joule. Så det här terra får vi skriva in som 10 upphöjt med 12. Räknar man ut det här så får vi cirka, håll i hatten nu, 140 000 atombomber. Så ja, den 13 april så håller vi tummarna att den här inte kommer att landa på jorden. Men googla gärna upp det. Det finns fler. De klassas i olika skala, de här asteroiderna. Vi har hyfsad koll. Kan ju finnas sådana som vi inte har koll på också, givetvis. Helst vill vi ju inte att de slår ner. Vi vet ju vad som hände med dinosaurierna. Den slog ju ner precis norr om Sydamerika. Sen såg ju kontinenten annorlunda ut, och ni vet att alla kontinenter har suttit ihop i Pangea. Men det som idag är norra, precis kusten utanför norra Sydamerika, om vi säger så, där slog dinosauriedöda asteroider ner. Ja, hur som helst. Du är detektiv i det svårlösta fallet då ekorren Rasmus blivit påkörd och tyvärr inte överlevde incidenten. Du noterar en 12 meter långa bromsspår innan kollisionspunkten, och det är en 50-väg. Friktionstalet mellan däck och asfalt är 0,8. Har ett brott begåtts? Här känns det som att man får för lite information, men det här är en ganska cool uppgift då. Det hade man ju kunnat lösa med ett rörelsetänk och krafttänk och så vidare, men vi gör inte det, utan vi jobbar med ett energitänk, för det är mycket lättare. Och här har vi då någon stackars ekorre. Hur ritar man en sån? Liten söt svans. Titta, stackaren. Okej, vad vet vi? Vi vet att vi har 12 meter bromssträcka. Vi får anta vissa saker här. Vi antar att personen faktiskt har försökt att bromsa upp fullständigt här, så VF är precis 0 där. Vi söker ju en hastighet här som den här hade från början. VI? Frågetecken. För är den större än 50 kilo? Det här är ju 50-väg, menar jag ju att det är kilometer i timmen. Jag har bara bläddrat till rätt uppgift här nu. Jag har gjort om det där 50 km i timmen. 50 km i timmen är lika med 50 genom 3,7 meter per sekund. 3,6 ska det vara. Inget slarv. Så meter per sekund, och vad har jag räknat ut? Det är 13,89. 13. 13,89 meter per sekund. Så det är det här vi har att förhålla oss till. Så länge den här bilen har kört under detta så har inget brott begåtts. Så hur ska vi resonera här nu då? Jo, vi vet ju att bilen har en rörelseenergi här, EK.
Och eftersom bilen då, vi antar att den stannar här borta, att den lyckas stanna på 12 meter, så har ju all den energin försvunnit. I vilken energiform då? Jo, EK har ju blivit då till ett, via ett friktionsarbete så har det ju blivit värme. Så att friktionen har ju då, man låser ju däcken då, så att man bara i princip glider fram så här, och då är det ju friktionen som äter upp den här hastigheten då. Äter upp den här rörelseenergin så att den försvinner helt. Så att via ett friktionsarbete och sen efter det får vi en slutstation som är värme. Men det är det här första, att all rörelseenergi äts upp av ett friktionsarbete. Det är det vi kan räkna på. Okej. Vi behöver göra ett par saker. Vi har ju här att vi har en tyngdkraft på bilen och vi har en normalkraft. Som, eftersom det är horisontellt här vid ingen vinkel, så kommer normalkraften vara lika stor som tyngdkraften. Och den räknar vi ut som mg. Ni ska snart få se varför vi behöver detta. Och sen har vi då en friktionskraft här som är friktionstal gånger normalkraft, som är då mg. Så där har ni ju då, det är ju Fm där. Det är så vi räknar ut det här. Och då vet vi att det är ju friktionskraften som har uträttat det här arbetet. Så när vi ställer upp att all rörelseenergi har blivit till ett friktionskraftsarbete, eller ätits upp av ett friktionskraftsarbete, så kan vi ställa upp här och räkna ut om en halv mv kvadrat. Och där är vi ju intresserade av det v:et, för det är ju vi för bilen. Blir totalt till ett friktionskraftsarbete som vi räknar ut som my gånger m gånger g. Och då ser ni här, vi behöver inte veta, vi kan ju dela med m i båda led här, vi behöver inte veta bilens massa. Och har vi tillräckligt sen för att lösa detta, om vi löser ut vi, om vi multiplicerar med 2 så får ni 2 my g, och sen så tar vi bort 2an genom roten i båda led. Vänta, jag har glömt någonting här givetvis. Här har vi då, detta är friktionskraften gånger sträckan. Det där var lite otydligt. Ett arbete räknas ut som kraft gånger sträcka. Och kraften var friktionskraften, och den har ju den här storleken my mg, som är då bara my gånger normalkraften, och normalkraften är lika stor som tyngdkraften. Så där har ni det. Så jag glömde sträckan här nu då, gånger sträckan. Och vi har ju alla värden här. Här har vi ju my, va? Så det blir 2 gånger 0,8 gånger g som är 9,82 gånger sträckan som var 12. Så om personen verkligen har försökt bromsa och stanna in fullständigt här, så hade den haft, om man räknar ut här, en hastighet på 13,7 meter per sekund från början. Och det är faktiskt lägre än vad som var tillåtet. Så att svaret är att det här var nog en olyckshändelse. Nej, inget brott har begåtts. Har vi den? Nästa då. En skateboardåkare står på toppen av en 5 meter hög ramp och droppar ner. I botten passerar åkaren en 2 meter lång sträcka med märkbar friktion och åker sedan bara 3 meter upp på rampens andra sida. Vilket är friktionstalet där det gick trögt? Ja, nu antar jag att det är på den plana ytan här nere. Så om vi, oj, världens största ramp här. Så, här har vi en skateboardåkare. Vi har, om vi tänker, vi har nollnivå här i botten, så vi står 5 meter upp. Vi kommer ha en lägesenergi här, va, EP1. Sen så har vi då en 2 meters sträcka här där vi kan säga att det ligger grus och lite annat. 2 meter. Där vi har en friktion som äter upp en del av den här energin då, för att det blir ju från lägesenergi ner i botten här, så har vi bara rörelseenergi. Som vi tar den här resan, så ner hit så har vi bara en EK.
Sen så omvandlas det och sen omvandlas det här då efter här kan vi säga till en ny EK eftersom att vi kommer tappa hastighet. Eftersom att friktionen uträttar ett arbete här och det blir ju värme i slutändan av det. Men friktionen kommer uträtta ett arbete på den här 2 meter sträckan. Så efter här så har all energi, vad har den tagit vägen? Så nästa steg då har det blivit en ny EK som är mindre. EK2, den är mindre än den här EKon som vi har här eftersom att friktionen har ätit upp en del av den här energin. Plus ett friktionsarbete. Jag brukar teckna det så. Work, my, ett friktionsarbete. Och sen så kommer vi upp här i slutändan då. Så det här omvandlas nu då till EP igen. Fast vi kommer inte riktigt lika högt utan här kommer vi bara, var kommer vi? 3 meter upp. Så då är frågan hur vi ska ställa upp det här. Då man är inte så intresserad egentligen av vad som händer emellan. Ja, friktionen. Vi kan ju tänka så här. Vad är det totalt sett som har hänt med den här energin? Om vi tänker hela vägen här till andra sidan. Jo, vi har en lägesenergi från början. En potentiell energi såklart. Den omvandlas till vad? Ja, till en ny lägesenergi här. Men vad är det för energiform som gjorde att det försvann energi härifrån? Att de här inte är exakt lika stora. För då hade man ju kommit upp 5 meter på andra sidan också. Jo, det som har stulits är ett friktionsarbete då som har stulit lite av den här energin då. Så att det här är ju allt ni behöver ställa upp egentligen. Så energin från början har blivit, eller lägesenergin från början har blivit en ny lägesenergi plus ett arbete, ett friktionsarbete som har stulit lite grann. Så där har ni det. Så de här EK1 och EK2 är vi inte riktigt intresserade av och vi behöver inte veta dem för att lösa uppgiften utan all lägesenergi från början har blivit en ny lägesenergi plus ett friktionsarbete. Okej. Så då kan vi skriva MGH1, där vi är det där H1 är den första höjden, blir till MGH2, där det är den andra höjden, plus ett friktionsarbete. Och då kan vi väl skriva här hur vi räknar ut det. Friktionsarbete är ju lika med kraft gånger sträcka, där de ska vara parallella. Så. Och kraften är ju en friktionskraft, så det är en friktionskraft gånger en viss sträcka. Och hur räknar vi ut friktionskraften? Det är normalkraft gånger my gånger den här sträckan. Jag fortsätter lika med här. Normalkraften är lika stor som tyngdkraften i det här fallet eftersom det rör sig om här nere, inget lutande plan. Så det är mg gånger my gånger s. Så den här, när det är friktion och arbete så är det bara att kunna skriva om det hela den här vägen då. Så här har vi då friktionskraften, det är de tre första storheterna här och sen så har vi då sträckan i slutet. Så då bara fyller vi här m, g, my, s. Dela bort m, så massan på den här skateboardåkaren, den har ingen betydelse. Och titta nu, g har vi ju såklart, h1, jag kan skriva vad sakerna är, h1 är 5 meter, h2 är 3 meter. Det är hur långt vi kommer upp på den här sidan. My är det vi vill veta. Sträckan vet vi som friktionen verkar på, det är 2 meter. Så vi har allting i den här ekvationen. Så det är en enkel ekvation. Ni sätter lika med bara. Det ska jag göra så det blir ordning och reda. Jag vet vad vi kan göra som är intressant. Vi kan dela bort g också. Så det spelar ingen roll om vi hade utfört det här experimentet på Mars eller månen eller någon annan planet. Vi hade faktiskt fått samma svar. Så i slutändan så blir det bara h1 är lika med h2 plus friktionstal gånger sträcka. Och här har vi allt vi behöver för att lösa ut my. Och jag har gjort det på förhand. Ni får lita på mig. Ni får gärna kontrollräkna. Oj, svaret blir faktiskt 1.
Så det är det maximala värdet man överhuvudtaget kan ha på ett friktionstal. Så det här är ju verkligen trögt här. Det är ju ett som friktionstal innebär ju att friktionen kan bli 100% av normalkraftens storlek. Så jag skriver att det är max, det här vi sa, maximala värdet på som my kan anta helt enkelt. Det var 14 och där kommer vi ner botten. Då får vi bläddra upp. Här kommer en intressant uppgift. För att avgöra en kulas hastighet kan man avfyra den mot en träkloss som sitter fast i ett snöre och mäta hur mycket klossens höjd förändras när den svingas upp. Vilken hastighet får en 8 grams kula som får en 2 kilos kloss och höjas 20 cm? Försummat kulan värmer träblocket vid kollisionen samt att kulan fastnar i blocket. Då. Det är de sakerna vi får anta här. Så normalt sett så när den här kulan trycks in i träet så värmer den ju också upp träet. Och det är en viss energiförlust där, men vi försummar det. Så vi får väl rita den här. Det här är en väldigt intressant uppgift faktiskt. Så vi har tre block med massan 2 kilo som hänger då. Så här är tak. Och vi har en kula då som kommer här. Som har en massa på, vad var det? 8 gram. Så det är 0,008 kilo, jag har inte S-enheter. Och vi söker den här hastigheten, va? Och då är ju frågan, vad är det som händer här nu? Ja, om vi ritar upp efter scenariot så blir det lite mer tydligt vad som har hänt. Ni kan ju tänka själva vad som har hänt här. Om vi sätter det här som nollnivå. Så är det ju så att den här har ju ökat 20 cm i höjd, vilket är 0,2 meter. Så vad är det för energiomvandlingar som sker här nu då? Jo, den här kulan har ju uppenbart en rörelseenergi. Och sen så åker den ju in här i och fastnar här i, så, i blocket. Och blocket får en hastighet och svänger upp. Och precis här uppe i vändpunkten innan den åker ner så har ju inte blocket någon hastighet. Vilket innebär att all rörelseenergi hos kulan har ju blivit till lägesenergi för både kula och block här. Så allting har omvandlats till en potentiell energiform av lägesenergi då. Så då kan vi ju dra den energiomvandlingen att den energitypen blev till den energitypen. Så. EK för kulan har blivit till lägesenergi för kula och block. För kulan ökar ju också sin höjd här. Så vi får ju räkna med kulans massa och den här träklossens massa när det här åker upp då. Så vi kan väl döpa den då till M1 och M2 som ni vet de olika massorna. Så EK, det rör ju bara kulan. Så det är en halv MV kvadrat. En halv M och det är kulan som har den. Så det är M1 gånger V kvadrat. Och det är det här V vi är ute efter. Är lika med. MGH. Och M är ju faktiskt både kulans massa och klossens massa. Det är både kulan och klossen som så att säga ökar sin höjd lika mycket. M har vi där. G och H. Och vårt H är ju det där 0,2. Så om vi tänker efter här. Vi har alla massor. Vi har G. Vi har H. Så det enda som är okänt är V då. Så det är bara att lösa ut den här ekvationen. Den är enkel. Jag tror inte att jag behöver lösa den för er. Eller vill ni det? Om jag multiplicerar med 2 i båda led får jag bort en halv. Och sen delar med M1 och sen roten ur. Så det hade blivit något i stil med det här, va? Där har jag multiplicerat med 2 för att få bort en halv. Och sen så delar jag med M1. Får få bort den och sen tar jag roten i båda led för att få bort upphöjt med 2. Där tar jag några steg i taget. Men insatt värden här nu så får vi
31 meter per sekund, det är väl inte så snabbt för att vara en kula. Gånger 3,6, så det är 100 km i timmen. Men där har vi det. 31 meter per sekund hade kulan som hastighet innan det träffade klossen. Så återigen, ni ser att ganska komplicerade problem kan vi lösa på ett väldigt snyggt sätt med ett energitänk. Så ha ett energitänk, gott folk. En 20 kilos skidåkare befinner sig 2 meter över marknivå i vila och åker ner för en 3,5 meter lång backe. Då kommer det inte vara i vila givetvis. Och når då backens botten där vi mäter en hastighet på 4,5 meter per sekund. Hur stor mekanisk energi har försvunnit under resan? Hur stor friktionskraft har verkat mellan skidor och underlag? Bra uppgift. Vi ritar såklart. 2 meter över marknivå. Okej. Det är ett barn detta. 20 kilo. Här har vi då 2 meter. Så. När vi kommer ner här. Så har vi en hastighet på 4,5 meter per sekund. Så, vad händer energimässigt här nu då? Från start så är vi i vila, så vi har ju ingen rörelse och då har vi ingen rörelseenergi. Men vi har en lägesenergi. Om jag sätter min nollnivå här så befinner vi oss ovanför den. Och då måste vi ha en potentiell energi i form av lägesenergi. På vägen ner här nu då så kommer en del av den här... En del av den här lägesenergin, vi sänker ju lägesenergin hela tiden, tänk en stapel som minskar. Den lägesenergin omvandlas till en rörelseenergi, för vid slutändan kommer vi ha en hastighet. Men det står också i uppgiften att vi har förmodligen friktion här. Så en del av den här lägesenergin kommer också gå till ett friktionsarbete. Så på vägen här, vi har ju en 3,5 meter lång sträcka. Så på den här 3,5 meter långa sträckan så har också en friktion verkat, så att friktionsarbete har verkat den här vägen. Men vi tar en sak i taget. Jag ska ställa upp ett samband här först. Den EPM vi har i början, det vill säga den lägesenergin, har alltså omvandlats till ett friktionsarbete och en rörelseenergi. För här nere har vi ingen lägesenergi kvar eftersom vi befinner oss på nollnivå. Står man på er egen definierade nollnivå så har ni ju ingen lägesenergi, för då är ju höjden noll. Plus EK. Så här har ni hela energisambandet. Och hur stor mekanisk energi har försvunnit under resan? Ja, det är ju det här friktionsarbetets storlek. Så om vi börjar med att sätta att de här ska vara lika med varandra för det första. Så har vi ju att EP minus EK, det är ju den här förlusten, och den motsvarar också det här arbetet. Så här har ni då EP minus EK är den mekaniska förlusten, eller förlust i mekanisk energi. Så det kan vi väl räkna ut då. Vi har väl allt vi behöver. Vi har EP, det räknar vi ut som MGH, det vill säga lägesenergin, minus rörelseenergin i en halv MV kvadrat. Och jag räknar ut värdet här nu. Vi har M, 20 kilo. G har vi. H är 2 meter. Definiera H här. 2 meter. Massan har vi definierat. V är vårt VF. Så den är definierad. Så vi har värden på allt detta. Jag får bara tjuvkolla vad det här blir då. 190 joule blir detta. Och de här 190 joulen motsvarar ju då friktionsarbetet. Det är det som har. Så det är ju svaret på första frågan. Hur stor mekanisk energi har försvunnit? 190 joule. Men eftersom detta är lika med ett friktionsarbete så kan vi ställa upp att okej, 190 joule är lika med ett friktionsarbete. Hur räknar vi ut ett friktionsarbete? Jo, det är ju friktionskraften som har verkat längs med en sträcka.
Och friktionskraften har ju verkat åt motsatt riktning. Men ni ser att friktionskraftens riktning är parallell med sträckan, parallell med backen. Så det går bra. Så vi har ju det här sambandet. Vi söker ju, S är ju faktiskt känt. Så friktionskraftens storlek, det är väl det vi är ute efter. Ja. Är lika med då 190 genom S. Och eftersom att S är 3,5 så kan vi räkna ut detta. Och då får jag 54 newton. Så då har vi svarat på de båda frågorna. Bra uppgift, återigen. Är detta sista? Nej, vi har två kvar. Så håll ut, håll ut. En låda på 10 kg glider 12 meter längs en ramp 40 graders lutning där friktionskraft, det var en friktionskraft på 30 newton som verkar på lådan. När den kommer till botten av rampen glider den på ett horisontellt underlag med friktionstal 0,1. Hur långt glider lådan på detta underlag? Använd ett energiresonemang. Okej. Vi ritar det vi vet. Vi har en 40 graders lutning. Vi har att det är 12 meter här. Vi vet att vi har en friktionskraft som kommer verka på. Säg inte att det är en låda igen. Det är en låda igen. Massan 10 kilo. Friktionskraften här då, som är motsatt rörelseriktning såklart, blir 30 newton. Fast friktionskraft är inte alltid motsatt rörelseriktning, om ni kommer ihåg min uppgift i krafter och problemlösning när vi hade en låda som drogs med av ett, som låg på ett flak på en lastbil. Det var faktiskt friktionskraft och hastighet i samma riktning. Hur som helst, jag ska inte förvirra er nu. Här nere på det här underlaget har vi friktionstal som är 0,1. Här har vi ingen friktion, så friktionen här är ju ingenting. Friktionstal 0. Och vi undrar hur långt glider lådan här på det här underlaget så innan det stannar upp. Så. Har jag ritat ut allt nu? Jag tror det. Så hur ska man tänka här egentligen? Vi kan väl, om vi ska tänka energimässigt nu så kan vi ju tänka på följande sätt. Om vi tänker härifrån, här har vi ju en EP, alltså en lägesenergi, för vi befinner oss över den här nollnivån som jag kommer definiera som här nere på markplan. Ska vi räkna ut den EP, vilket vi förmodligen behöver, så behöver vi ju den sträckan. Så med lite trigonometri så har vi ju hypotenusan, så H, höjden här är lika med hypotenusan gånger, och så är det motstående med avseende på den vinkeln som motstående i sinus. Så 12 sin 40. Har jag räknat ut vad det blir? Vi ska se här nu. 7,7 meter. Blir det. Vi knappar in det på räknaren. Så här uppe har vi en lägesenergi som vi startar med enbart. Här nere har vi ingen lägesenergi. Men däremot så har vi förmodligen en hastighet här, så vi har en EK. En rörelseenergi måste vi ha. Men på vägen har det också uträttats ett friktionsarbete som har stulit en del av energin. Så här nere så har den energin vi hade från början blivit till ett friktionsarbete plus den här EK:n. Och det här då omvandlas sen då återigen till ett friktion. Nej, vänta nu här. Här har vi ju, förlåt mig. Här är ju inte alls friktionskraft 0. Nu babblar jag. Här har vi en friktionskraft som verkar i 12 meter. Och här kommer vi också ha en friktionskraft som kommer verka då i den riktningen. Så här kommer också ett friktionsarbete uträttas. Vi kanske då ska ha två index här. Så första sträckan har vi ett friktionsarbete. Andra sträckan har vi ett friktionsarbete. Och det friktionsarbete som utförs den här sista sträckan, det är ju det som får den här lådan att stanna upp helt. Så vi kan väl säga som så här nu då. Vad som kommer hända.
om vi tar liksom från början till slut här nu. Ska vi tänka så vi gör det här snyggt. Så var tar den här ursprungliga lägesenergin vägen? Det är det här som är lite klurigt nu, för att ni ser att jag har eko här, men jag kommer inte ha eko med i sambandet, utan jag tänker bara, vänta nu här. Var har all energi tagit vägen? Ja, först så försvann det lite energi till ett friktionsarbete första sträckan. Men vi hade fortfarande rörelseenergi kvar då. Men hela den rörelseenergin sen har ju blivit till ett friktionsarbete. Det är ju bara den här rörelseenergin som blev till det friktionsarbetet. Så totalt sett så har ju all lägesenergin från början omvandlats till två olika friktionsarbeten som har tagit all energi och det har blivit värme i slutändan. Så jag tror att ni hänger med på att den lägesenergin vi har i början har totalt försvunnit. Och om vi tänker från start till stopp så har den energin försvunnit i form av först ett friktionsarbete, sen ytterligare ett friktionsarbete. Så vi behöver inte blanda in den här rörelseenergin som vi har precis i slutet av den här backen. Så det har blivit till ett friktionsarbete plus ett annat friktionsarbete. Okej, då kör vi MGH. Där H är 7,7, M är 10, så vi har allting där, så ni vet om det. Det första friktionsarbetet här, det är inte så svårt. De här är ju då friktionskraft gånger sträcka på båda de här. Det är ju två olika friktionskrafter dock. Två olika sträckor med. Där vi söker den här sträckan, vi döper den till S2 då. Så. Så här nu då har vi ju friktionskraften, den är ju 30 newton och vi har dessutom sträckan också. De två är parallella med varandra, vilket är kravet när vi räknar, använder den formen. Att kraft och sträcka när vi räknar ut ett arbete måste vara parallella. Plus friktionskraften här nu då, den får vi ju räkna ut. Och hur räknar vi ut den? Jo, den här friktionskraften, vi har ju döpt den till Fμ2. Den där till Fμ1. Fμ2 är ju lika med normalkraft gånger friktionstal. Men normalkraft i det här fallet är ju samma som Mg. Och så gånger då friktionstalet efter här. Så att här har vi då Mg friktionstal. Där har vi friktionskraften. Där det nu är den där. Så. Så vi har siffror på allt detta. Däremot så har vi inte siffror på den slutgiltiga sträckan där. Så hela det här paketet framför här är ju friktionskraften, ett uttryck för det. Men här har vi värden på allting, vilket innebär att vi kan lösa ut den där S2. Och det har jag gjort. Ni får gärna kontrollera mig. Jag fick den till 40 meter. Uppgiften är löst. Snyggt va? Och som sagt, man hade kunnat lösa den här med rörelseformler, med krafttänk och så vidare. Men det går mycket, mycket snabbare och effektivare med ett energitänk. Nu har vi sista uppgiften här, den är inte så svår. En 1 kilos tyngd driven propeller i vatten när den faller 2 meter ner mot marken. Propellen och tyngden är kopplade vid en lina. Propellen roterar i 1 liter vatten. Hur mycket kommer detta maximalt att värma upp vattnet om värmeökningen beräknas som delta T lika med Q inom MC, där delta T är temperaturförändringen, Q är värmeenergin som är tillsatt, M är massan på vattnet och C är specifik värmekapacitet som är då 4190 joule per kilo och Kelvin. Gud, det ser krångligt ut detta va? Jag kan säga att den här formeln som ni ser i slutet, den kommer ni att lära er mer om när ni läser termofysik. Och jag kommer göra en massa uppgifter på det också. Jag har ju redan det, men jag kommer göra en problemlösningsdel i termofysik också. Men nu kör vi på här så inte videon blir så lång. Vi ritar bara för att det är kul. Så vi har någon slags vinsch och ett rep som driver en propeller som snurrar runt här. Vi har en tyngd som åker ner. Den väger 1 kilo. Den kommer åka ner då sakta men säkert ner hit. Jag kommer definiera min nollnivå här. Den kommer åka 2 meter ner. Vi har 1 liter vatten. 1 liter
H2O, vilket motsvarar en massa på 1 kilo vatten. Okej. Vad är det för energiomvandling som sker här nu? Jo, vi har givetvis en EP på den här tyngden, för den befinner sig över nollnivå. Och sen så när den glider ner här och precis då mjukt, mjukt och stilla touchar marken här nere, så har vi ju ingen lägesenergi kvar. Den har ju totalt förbrukats. Vad har den blivit till? Jo, den där EP:n har ju omvandlats till en EK. Att den här propellen då får en rörelseenergi och rör sig, så den liksom snurrar den samtidigt som tyngden åker ner. Men den här rörelsen då, som sen vidare transporteras till vattnet och molekylerna får upp en hastighet och i slutändan så krockar de med varandra. Så i slutändan så kommer all den här då, om vi pratar en optimal värld, kommer den här rörelseenergin att bli till en värmeenergi. Så vi har egentligen lägesenergi som blir till rörelseenergi som blir till värme. Och vi säger att det här omvandlas helt då till, från den ena energiformen till den andra, till den tredje. Så vi kan egentligen hoppa ett steg och säga att all lägesenergi vi hade från början har blivit till värme. Och lägesenergin är ju enkel att räkna ut. Det är ju MGH. Vi har massan, det är 1 kilo. Vi har höjden, det är 2 meter. Och G är alltid som G är på jordytan. 9,82. Så vi har ju vårt Q, vi kan räkna ut det. Jag stoppar inte in siffror och gör det nu, men tänk att vi kan räkna ut Q. Och avslutningsvis så temperaturskillnaden räknar vi bara ut som Q genom, just det, det här är ju massan på vattnet, så det är ju M2, och här är ju det materialet som värms upp, det är viktigt att veta, så där får vi stoppa in vårt M2, medan det här är ju massan som har med lägesenergin att göra. Så när vi löser detta, Q genom MC, så är ju det vattnets massa här nere. Och Q sa vi ju, det var ju, motsvarar ju totala lägesenergin från början. Och där har vi massan på tyngden då, vad det gäller lägesenergin. Så där har vi det. Allting är känt här, massan på tyngden, massan på vattnet, specifik värmekapacitet, tyngdacceleration på jordytan och höjden på den här tyngden. Och stoppar vi in det så får vi följande temperaturförändring. Det är inte så mycket, det kanske ni kan ana. 0,005 grader Celsius har vi ökat det här vattnets temp med. Under optimala förutsättningar då, att vi antar att all potentiell lägesenergi har omvandlats till värmeenergi. Så, det var väl inte så dumt. Jag har 2 stycken video kvar här som kommer komma. Del 3 och 4, där är inte lika många uppgifter så de är inte så långa. Men jag tyckte det var ganska så coola och tuffa uppgifter här som förmodligen har känts värdefulla. Och har de känts värdefulla så tycker jag att ni ska trycka på den. Den finns under videon. Det är en ganska liten ansträngning för att uppmuntra mig till att göra mer sånt här material. Hörrni, ha nu en fantastisk dag, så vet jag att vi syns i en annan video. Ha det gott tills dess. Hej då!